Hej, idag tänkte jag visa vad som finns i min necessär. Jag till exempel ska sova hos kompisar. Nu tänkte jag visa hur min necessär ser ut. Och den kommer från Finnair. Och så öppnar vi den. Och så när man öppnar den så här sitter en liten krok som man kan hänga upp den. Och här så är det en liten ficka. Så. Och så ser den ut där. Och så har jag lite sån här resårbandssaker i make. Så man kan till exempel sätta fast tandkrämen kanske. Och så är det bara ett stort fack där. Och sen så här sitter dragkedja. Och så öppnar man och ser ut så. Och så kan man se handen där. Så... ja, det var så den såg ut. Så. Ja, det första jag har då, det är det här L'Oréal Paris Elvital Anti-Breakage Repairing Shampoo. I big size. Och det är 400 ml. Och så luktar det jättegott. Och nästa sak då, det är det här balsamet från Cios. Och det är också bra. Och det luktar sådär. Nästa sak är den här Coconut Lime Shower Gel från Mary Kay. Som luktar jättemycket kokos. Och luktar jättefräscht och somrigt och gott. Nästa sak är den här tandborsten. Bara en helt vanlig tandborste. Som har ett litet fodral på. Ja, en tandborste. Ja, det jag använder till min tandborste då, det är den här tandkrämen från Crest. Som är en sån här liten tandkräm bara. Nästa sak då, det är den här Balancing Moisturizer från Mary Kay. Ja, och den är bra. Ja, och det nästa jag har då. Det är den här hårborsten. Bara en vanlig hårborste med en spegel. Ja, och det andra jag har då, det är också en hårborste. Lite konstigt att jag tog två, men jag visste inte att jag hade den där. Så det är sån här som man viker upp så. Och så kan man borsta. Och så är det en spegel där. Ja, det andra jag har då, det är den här moisturizer från Lumine. Daily Moisturizer. Moisturizer and Day Cream menar jag. Så. Och så öppnar man. Och så är det fortfarande här på. Och då viker man upp där. Och där är lite kräm. Och den luktar som kräm. Ja. Nästa sak jag har är den här Aco solkrämen för ansiktet. Med SPF 15. Okej, nästa sak jag har är den här Depend Nail Polish Remover. Så. Och så öppnar man den. Och så är det en svamp och ett hål där i. Och en massa nagellacksremover. Och så doppar man i fingret i hålet och så skapar det av nagellacket. Nästa sak jag har är från Lumine Sensitive Touch Cleansing Wipes. Så, och så är det bara sådana här vanliga rengöringsservetter. Och det är inte så intressant, men ja. Nästa sak är den här Rexona Woman. Bara en vanlig deodorant. Och jag vet inte vilken det är, men den är rosa. Nästa sak jag har är den här från Lumine Arctic Aqua. Som är en deodorant. Som är liten. Nästa sak är då den här från Mary Kay Gentle Cleansing Cream. Så ser den ut. Och det är bara en ansiktsrengöring. Nästa sak är en här från Mary Kay som är Purifying Freshener. Ja. Nästa sak då är en här från Mary Kay som är en Oil Free Eye Makeup Remover.
Nästa sak är den här från Nivea som är en vitamin shake. Så ser den ut. I smaken akibär och vilda äpplen. Nästa sak då, det är bara helt vanliga tops. Och jag har kanske typ 15 stycken sådana. Sen så har jag bara två vanliga bomullspads. Sen så har jag den här lilla påsen. Med först ett kloster, en nagelfil, en nagelpetare, mer tops och några bomullsbollar. Och där är resten av topsen då. Och det var allt här i, så jag hoppas ni tyckte om videon. Så ses vi nästa, hej då! Och nästa sak jag har då, det är den här Ako ansikts solkrämen. Och det står här att det är vitamin E i den. Och det är bra. Och så står det så här, applicera. Nästa sak jag har är den här från Mary Kay. Nästa sak jag har är den här från Mary Kay. Nästa sak är den här Nivea Vitamin Shake. Nästa sak är bara helt vanliga tops. Så jag har kanske 15 stycken av då. Det är bara helt vanliga tops. Och jag har kanske typ 15 stycken sådana. Och sen det andra är... Har jag två bomullspads.